Čuvaj me, Boraj, kaj jego. Miniatyrer, den typiska galiciska boden för att skydda skörden från råttor och annat. På en sån här trappa, de är mycket större i vanliga fall. Det var en liten miniatyr. Så vi får väl säga hej då från Gallegos, kossor och getter i den keltiska provinsen Galicien. Buen camino.